runt den 2 januari 2013 började en 12-årig, 11-årig pojke en Jupiter-kanal för att kunna lägga upp Let's Plays. Han började först Minecraft, men sen, efter de 4 månaderna, bytte han över till Nintendo och retrospel. För han tyckte det passade bättre för honom. Och nu har han på er i ett tag, och nu får ni se lite av vad han har gjort under denna tiden.